Nej, men vi har skickat bud efter henne. Och ni bara visste hur svårt det är för mig. Att bo här ensam utan Olga. Hon bor på gymnasiet. Hon är rektor. Hon är upptagen med sitt hela dagarna. Men jag är ensam. Jag har tråkigt. Jag har ingenting att göra. Och jag avskyr rummet där jag bor. Men jag har bestämt mig. Ifall det inte blir Moskva så får det bli det andra. Det är väl ödet. Det är ingenting att göra åt. Allting vilar i Guds händer nu. Det är så sant. Nikolaj friade. Ja visst. Jag tänkte efter och bestämde mig. Han är en bra människa. Till och med otroligt fin. Och plötsligt så fick min själ liksom vingar. Jag blev glad och allting kändes lätt. Jag fick lusten igen att arbeta. Arbeta. Men så igår hände någonting. Någonting gåtfullt kom över mig. Vad var det egentligen som hände utanför teatern igår? Jag ska bli din hustru. Trogen och lydig. Men älska dig, det kan jag inte. Vad ska jag göra? Jag har aldrig älskat någon i hela mitt liv. Åh, jag har drömt som kärlek. Jag har drömt så länge, dag och natt. Men min själ är som en dyrbar flygel som är låst. Och nyckeln har kommit bort. Du ser orolig ut. Vad? Vad? Här är allting så gåtfullt. De gamla träden står och tiger. Vad? Vad ska jag säga? Vad? Sluta. Sluta. Vad är det? Säg fort. Vad är det? Skull. Jag visste det. Jag visste det. En dag kommer alla få veta meningen med allt det här. Allt lidandet ska känna till. Ingenting kommer längre vara dunkelt. Men tills dess så måste vi leva. Vi måste arbeta. Bara arbeta. Imorgon reser jag mig iväg. Ensam. Jag ska ägna hela mitt liv till de som kanske behöver det. Jag ska börja arbeta i skolan. Nu är det höst. Och snart är det vinter.
så täcker jag allting med snö. Och jag ska arbeta. Jag ska arbeta.